sitter vi här med Andreas Mörter. Yes. Hur är läget? Det är din andra säsong nu. Ja, nej, det är jättebra. Vi har nyss avslutat försäsongen och hade ju vår näst sista träning idag innan premiären på lördag. Så att se mycket fram emot lördagen här nu först och främst. Och naturligtvis hela säsongen, men vi börjar med lördagen. Ja, det blir en del party på lördag. Ja, det ska vi se till. Tält och hela köret. Mm. Ja, nej, det kommer att bli... Det var ju redan förra året var det en magisk öppningsmatch vi hade. Och förhoppningsvis, eller det kommer att bli precis lika bra om inte bättre i år. Och som sagt, mycket happenings runt om också. Och dessutom shortcuts som kommer att spela. Absolut, ja, absolut. Det kommer bli magiskt, tror jag också. Ja, nej, jättekul. Ja, nu har vi avslutat sista... Näst sista träningen innan lördag. Ja. Hur är känslan om man jämför med träningarna förra årets trupp? Eller förra säsongens trupp, rättare sagt? Nej, alltså jag gillade ju vårt lag i fjol också. Men det är ju såklart, alla lag lever ju sitt liv om man säger så. Och vi är ju lite yngre och kanske på något sätt i det här skedet av säsongen hungrigare. Tycker att vi har haft lite högre tempo på träningarna och... Sen så har vi ju jobbat kanske lite annorlunda också, jobbat mycket med grunder och verkligen tagit små steg i taget och inte gått för hårt fram med olika bitarna i spelet. Och det tycker jag och Jeppe då att vi ser, som idag på träning också berömde gubbarna, att liksom vi gör verkligen det vi pratar om och tränar på. Det är ju en process hela säsongen att bli ännu bättre på de olika delarna i spelet. Men jag tycker vi är väldigt redo att köra igång säsongen helt enkelt. Jag är helt överens. Jag har varit nere och sett några träningar, kollat på de flesta matcherna. Jag måste säga att viljan och attityden är lite annorlunda än förra året, tycker jag, över hela banan. Matchen senast mot Hudiksvall hemma. Mm. Alltså, hur de hjälpte varandra... Och jag tyckte det var fantastiskt att se det arbetet de gjorde. Nej, och det är ju, alltså, det är ju hockey, en komplicerad sport, men gör man inte basgrejerna, och en av dem är att jobba tillsammans, hjälpa varandra, täcka upp för varandra och alla de här bitarna, och det är ju i grund och botten är det en inställningsfråga. Att spela fysiskt, gå på kropp, allt det här, ta sig in på mål, det är ju såna delar som man alltid behöver. För att kunna utföra en taktik också och få fram sin individuella skicklighet och sina spetskunskaper. Så någonstans så grundas ju allting i en inställning och ett hårt jobb. Mm. Och det tycker jag det kommer vi att ha. Jag ska inte tycka, utan det är bara så att det ska vi stå för, och det är vi stenhårda med. Och kommer att vara genom hela säsongen att de bitarna tummas det inte på. Jag håller med. Det jag har sett redan skillnad början av förra säsongen. Jag kommer ihåg att vi hade samtal efter hemmamatchen där lite. Där jag saknade lite den där lilla kaxiga attityden. Men det har jag sett redan nu på de här träningsmatcherna jag har haft, tycker jag. En helt annan attityd. Absolut. Och sen det svåra är ju att hålla... Det vi har pratat om är att liksom varje dag räknas på riktigt. Mm. Både träning som match. Och ibland kommer man att vara bättre och man kommer att vara sämre. Alltså. Så är det bara. Så är det för alla lag i alla idrotter. Men att vi behöver höja nivån för att kunna vara riktigt redo när det brinner till. Alltså, genom att ha en bra vardag och liksom ställa krav varje träning, varje match. Så växer man ju. Att ribban flyttas ju uppåt då hela tiden. Och då kommer man att vara mer redo på slutet. Och vi tycker att det ska vara skillnaden då, att man tar det där sista klivet i slutändan någonstans där långt borta, ja, på vår sidan. Som att träna spelar man ju. Ja, och det är en sliten klyscha, men den är ack så sann. Ja. Nu startar ju säsongen startar ju nu på lördag. Yes. Hur tycker du känslan i truppen? Inte bara på hur spelet har sett ut. Utan... Nej, men det är ett välmående lag. Alltså, grabbarna gillar faktiskt att vara tillsammans på riktigt. Och det finns ett bra driv som på alla sätt och vis. Och jag vet att många spelare umgås utanför rinken och så. Och det är ju någonting också vi har pratat om i somras liksom från... ledarnas sida, att vi vill
Vi vill faktiskt försöka skapa lag och helst så tidigt som möjligt. Mm. Alltså att man, ja, till exempel, vi gjorde en kryssning här med, eller en hel dag när vi hade lite aktiviteter, och så var vi till Åland på en 24 timmars kryssning och även lite andra grejer, och det ska vi försöka hålla fast vid också under säsongen, att man har någon middag här och där när tillfället är rätt, och att vi har lite aktiviteter också utanför rinken, och kanske involverar också liksom flickvänner och sånt, fruar, så att man verkligen kommer ihop som en familj som man ska vara, alltså. Så att men svaret på din fråga så är att vi är ett välmående lag som gillar att vara tillsammans. Det är roligt att höra. Vi har ju några spelare från Karlskrona, vi har ju Nick Allen från Amerika till exempel. Mm. Så att det där låter ju riktigt bra. Nej, och jag tycker också måste berömma, utan att nämna några namn, men spelare som har varit i laget lite längre, så tycker jag klivit fram, alltså även utanför banan, och är väldigt måna om nya spelarna, att liksom, och att det ska funka, och se till att de har grejer att göra utanför isen också. Så att vill berömma våra spelare som har varit här några år. Att de har verkligen gjort ett bra jobb där också. Ja, det märktes lite när vi stod där nere och väntade lite. Så Rommel och några andra sprang och kör till sig spelare. De skulle åka och käka något. Ja, perfekt. Ja, känns bra, tycker jag. Så vad kan supporterna förvänta sig på lördag på isen? Nej, men vi ska komma ut. Det är en premiär hemma, och vi ska komma ut stenhårt och verkligen spela fysiskt, forechecka och liksom verkligen rida på det, att det är mycket folk, det är bra stämning, och samtidigt behöver det finnas en balans att man inte håller för hårt i klubban och är jättenervös. Det ska kittla lite i magen, det ska vara lite nervöst, men det ska släppa efter när vi har rullat igenom våra fyra första byten, så alltså det ska vara fullt ös på lördag, samtidigt som vi ska hålla oss till vår struktur och det vi har kommit överens om och hela de bitarna, men att vi vill ju visa upp oss, alltså vår identitet. Det är ett hårt jobbande, skickligt lag. Vi ska jobba hårt, följa vår struktur. Genom det så kommer vi att få fram vår individuella skicklighet och spets, liksom. Så att det är väl det som bäddat för vi ska visa. Det är det vi ska visa. Har du något du skulle vilja säga och hälsa till alla supportrar som kommer kolla på matcherna varje match? Nej, men det låter lite klyschigt också, men det är också en sån jättesanning, att det är det mycket folk, det är mycket stim på läktaren, så det hjälper ju. Man blir ju till och med taggad som coach, som vi hade vissa matcher i fjol, och liksom, om vi går tillbaka då till premiären i fjol och slutspelsmatcherna, kvalseriematcherna, det är ju magiskt, alltså. Så det hjälper ju faktiskt både spela eller laget då, alltså. Mm. Det blir en extra tändvätska, alltså. Så att fortsätt att stötta, och kom så många och så ofta som möjligt att stötta. Det ska vi göra, absolut. Det var allt jag hade faktiskt. Jättebra. Jag tackar Andreas Mörker för en jättefin intervju. Ja, jag tackar så jättemycket. Så ses vi på lördag. Det gör vi.